Kom igen, nu börjar jag bli orolig att batteriet ska ta slut här också. Åh, kva! Åh! Nej! Nej! Åker jag åt rätt håll förresten? Ja, men jag åker ner den här klykan här. Vi ska snart svänga åt höger här framme. Allt går enligt plan, bortsett från att det är ett berg i vägen. Nu! Du... Nu gick det undan. Nu ska vi ta en new bearing. Och så kollar vi... Det är typ rakt fram vi ska. Se upp för stenen, vilken stöv! Det var inget roligt. Här, vet du vad som hade funkat här bra tror jag? En stege! Den som vi lämnade där borta. Wow, vänta. Jag vet inte hur jag gjorde det där. Jag tyckte det såg ut som att man skulle kunna lyrka sig upp här. Oh no, it's raining. Det känns som att de visste om det och lurade in mig i det här regnet. Det är en väldigt otrevlig terräng jag åker igenom här. Det får jag lov att erkänna. Det är inte direkt en terräng som visar på att en civilisation en gång i tiden har levt här. Ja. Jag är redan inställd i att den här hojen kommer inte leva hela vägen. Om jag... Kunde inte du typ varit en typ laddstation här istället? Va, kolla. Nu ska vi se. Cargo. Hur använder man en sån då? Nu kommer jag på. Nu ska vi se. Watchtower. Generator. Great minds think alike, Marcus! Men du har ju moppen nu sig fullt där, eller? Snart har moppen fullt nu! Oh. All along the watchtowers. Och nu ska vi bara rakt fram här. Antar att det är typ där, rakt fram, där vi ser väderstationen. Wish me luck. Yes! Typ använt nästan mer batteri för att ta mig över där än vad jag behövde ha hela vägen i övrigt.
Vi har väl just den här offroad-hojen, va? Vi tog väl inte den med long range. Kan vi plocka upp den här på vägen, eller? Det är lite jobbigt här. Vi måste kliva av den här. Så. De lurar in mig i en fälla här. Note to self. Åk inte med hoj här nästa gång. Det tar ju liksom typ längre tid än att gå. Skaffa en bättre hoj. En fyrhjuling kanske. Oh, grass! Freedom! En flygande moppe. Lite cyberpunk 2077 över det hela. Det hade inte varit fel. Där vi hade den flygande moppesnubben. En av alla underbara buggar som vi råkar ut för. Enough of... Det spelet ska ju ha fått någon typ DLC eller uppdateringar på slutet, så att det ska typ vara helt okej, det spelet. Jag är faktiskt nästan lite sugen på att titta in och kolla hur det är nu. Kanske inte just själva storyn utan allt annat liksom. Okay. Nu kan vi kolla här, nu... Gotta stretch my legs. That's a big one. 94, du ser. Boom. Jag orkar inte stanna och plocka upp alla de där. Nu kommer ju sig solen fram här, känns det som. Activate terminal! Make delivery! That was easy! Order nummer 27 levererad. Delivering cargo. Hello. Sam Bridges, right? We've been expecting you. Thank you, sir. The gauge you brought is going to save a lot of lives. Let me do a quick inspection. Han tvivlar på mig, trots att han visste vem jag var, så tvivlar han på min kvalitet. Thank you. Jag tror inte du och jag kan bli vänner riktigt. Måste ju vara S. BAM! Special alloys can now be used at all UCA affiliated facilities. Bra. Once you connect us to the network, we'll be able to share our measurements with everyone. You mind doing the honors? Ytterligare en vi kopplar upp. We're making America great again.
The Weather Station, PCC level 2, Floating Carrier. Kan jag ha någon svävande bärgrej med mig nu? Timefall Shelter, trevligt. Safe House kan man bygga med en PCC. I'm sure they told you, but this weather station was built before the Death Stranding. Bridges 1 came and fixed it up. Unfortunately, we lost contact with our weather satellites a while back. Interference from chiral clouds. Mm-hmm. So it's been tough to measure chiralium levels and predict timefall. But thanks to you, this weather station can finally function as intended. You made our jobs easier. Now let us do the same for you. We won't let you down, I promise. Take care. I see you got the weather station back online. Excellent work, Sam. When a region you're is welcome. To the chiral network, it's also brought closer to the beach, in a manner of speaking. There's a significant impact on chiralium levels, and measuring that impact is one of the Cupid's primary functions. The more we know, the more accurately we can determine where to expect timefall and when. Without the chiral network, we'd be left guessing. Oh, and thanks to your latest accomplishment, you can now review the weather forecast via your cufflinks. Check your map. You'll see. Ought to come in handy when you're planning routes. I'll keep an eye on the chiral density from right here in my lab. Okay. It's not too far from South Knot City. Okay. Keep processing those orders and you'll put that region on the grid soon enough. Okay. Good luck, Sam. Okay. Good work, Sam. Oh, should I die hard? One more site on the grid. Keep it up and we'll be finished before you know it. The weather station's forecast should be visible to everyone on the chiral network now. Yourself included. You can access them via your cufflinks. Could be useful when plotting your routes. Good work. New order available. Om vi bara kollar här då liksom. Weather forecast can now be viewed via your cufflinks. Should come in handy when you're on the road. Ja, oh, okej. Okay. Så här då. Ja, nu vet inte jag. Okej, okay. The wind and timefall. Blue arrows indicate timefall. The arrow indicates the wind speed and direction. Weather forecast changing for up and air can be used to alter time for which the weather... Det rör sig lite grann ändå, men inte mycket. Ja, för jag tänker här nu, det är ju många paket kvar. Det känns liksom som att vi nu bara plöjer oss rakt igenom för att komma typ, anta att det är hit för att komma vidare från den här kartdelen. Men det är ju ganska många som ska kopplas upp. Så de här ville ju, fick ju en pizza, de var ju inte riktigt nöjda med det. Eller han var ju jättenöjd, men hans syster låg och sov. Så jag funderar ju på om det är lönt att försöka koppla upp alla liksom efter. Take on delivery, standard orders. Ska vi hela vägen upp dit? Den där är ju bara jobbig. Eftersom vi vet ju hur mycket vi behövde köra över terrängen där. Eftersom jag inte var den bästa. Och då ska vi kolla 28. Vi fortsätter bara time for farm. Farm. Och sen ska jag bygga en safe house där. Då måste vi ha en PCC. Okej, vi bygger en safe house där. Och sen tar vi även den. Select. Accept orders. Okej. Nu vet jag inte vad han sa här. We've added a timefall shelter option to your PCC. Mm. They're perfect for keeping you and your cargo dry until the weather improves. Mm. Congratulations, Sam. It now has the capacity to... I'll let Mama fill you in on the details. Sam, I've added a safe house schematic to PCC. It's a fairly large structure, so it'll take a lot of time and materials to build. Uh-huh. But once complete, it's pretty much identical to a private room. Woo! Give it a shot. Thank you.
Det står där materials, vänta, Safe House Foundation. Då står det då Kyra Crystal 300 CG. Det är inget problem för att jag har ju 2000 någonting på mig. Men det där Special Alloy, där står att vi bara har 1200 available här. Och vi behöver ha 2-4, så den kan ju bli supplies en. Jag antar att du att jag har den då. Crystals keep it suspended in midair, allowing it to move unimpeded over rough terrain. Just. You can load one up with cargo and tow it to your destination with minimal effort. If one's not enough for your needs, you can hook it up to another and take two. Just keep in mind that carriers require a steady supply of chiral crystals. Uh-huh. Make sure you have enough to get where you need to go. Chiral crystal. Vi hade typ 2000, så vi skulle kunna göra en sån där. Men inte nu. Nej, nej. Ja, vi har redan sån. Åh, load them back. Wheat seeds. Fick jag med mig allting nu? Jag tror det. Jag tror inte, alltså det här, nu har vi ett dilemma igen här. Är att nu får jag med mig så mycket material för att kunna bygga den här. Så att what the fuck did you do? Sam, seems like you don't have enough resources to build that safe house. Ah, shut the fuck up, vet du. Han släppte ju allting här. Men vi ska, nu ska vi se. Jag räknar med att vi kommer tillbaka hit. Så därför lägger jag bara ner det som jag vill ändå ha med mig. Men vänta, vi skulle kunna använda vår floating carrier. Kan man använda den med moppen förresten? A floating character can traverse large unimpeded over rough terrain. Carriers are automatically deployed when placed in the field that can be loaded with cargo and attached to the waste. Carriers use calorium float to critical revenue. We undid do anything. Make sure to take everything we hear marked for you. Yes, vi ska vi se här då. Vi weapon PCC. Hej. Ska vi, vänta. Open cargo menu. Nu ska vi se. Special alloy. Hur mycket kan den där carrier carrier då? Det kan bära mer. Yes. Ah,
Alltså, hur mycket kan den bära egentligen? Kan vi plocka, vänta, vi ska se. Den är stark, skoja inte, nu ska vi se här. Ska vi se, special alloy. Och sen bara... jag kan inte påstå att den direkt svävar däremot, men... Two floating can be linked together. Together, together. Jag skulle vilja påstå att den inte riktigt direkt svävar, utan det känns mer som att den släpar i backen lite grann sådär. Det känns som att det är lite för mycket här. Den orkar inte sväva. Precis! Det kändes som... Okej, vi ska dit, eller hur? Safe house. Så vi ska vika av här. Där! Så nu fick vi upp den på kartan också. Note to self, den kan inte ta hur mycket som helst. Nu skulle vi bara en kort bit där, så det här är hela liksom ett test för att... se till att vi klarar det här. Förstår liksom grunderna. Sen när vi levererat det, då ska vi åka tillbaka och hämta hojen då, självklart. För vi skulle åka mycket, mycket längre. All right, you made it. Let's get that safe house built. Nu ska vi se, detach. First, equip your PCC and select safe house. Safe House Foundation, nu ska vi se. Där, build. Now printing. Den var inte stark än som helst, precis. Den hade mätt, jag tror säkert att den är tänkt att vara starkare, men den mötte sin mästare. Smutsen bara. You got no chance. Sam, you'll want to get those materials over to the safe house sooner rather than later. Structure menu. Ja, kanske ska vi hålla inne den här. Ja, det skulle vi göra. Så, structure menu. Varför finns, kan vi inte välja, är den för långt ifrån eller? Vilket sätt, kom igen nu. Nu, så närmare så här kan det inte vara. Nu så. Och sen 300 bara. Nemas problemas. Confirm. Bygger vi safe house här?
Hoppas alla kommer gilla med att det finns ett safehouse här ute nu. Safehouse. Jag bygger ett safehouse och för alla andra bygga motorvägen, tänker jag. S som vanligt. 78, vi ser. Thank you, Sam. This safe house will be a boon to countless others in the long run. I'm not just talking about the porters who'll use it as a stopover on the way to the weather station, but the people they help and the people they help. We're all connected to someone else, Sam. But you'll have the honor of being the first person to rest there. Aha. Kanske ska vila här då, eftersom man sa "You have the honor to be the first person to rest here." Då kanske jag ska göra det då. Och inte bara springa vidare liksom och tänkte bara, ah, men schysst. Nu ska vi vara den första som vilar så att alla andra får känna av min lukt, min odör, min urin i duschen. Battery charge. Blood bag. Det är ändå rätt schysst att vi byggde ett private room som såg exakt likadant ut som i alla andra läger. Du. Ja, den var kopplad på en gång. Kolla hur fint det är. Jag håller triangel bara. Tjing, nej. Tjing. Ska vi plocka upp dem där. Men nu ska vi tillbaka och hämta moppen, om man säger så. Och bara säga, just det här spelet, vi har fortfarande zero death för det här spelet. Måste jag ändå vara lite stolt över att vi har spelat så här länge utan att dött. Det har varit nära några gånger. Tre crystals. Det här spelet, jag gillar det här spelet just att man verkligen, man har en känsla över att vara ensam och öde, om man säger så. Deliver lost cargo. Delivering cargo. Thank you for coming. You really are incredible. Tack. Tack. Som jag inte visste det redan. Ja, faktiskt. Jag har ju ett hederligt jobb och bidrar till samhället. Jag har ju faktiskt jobbat över 20 år i mitt liv och betalat skatt, så att till det här samhället jag existerar i nu. Wow. Nej, men just att Sam är ju tänkt att vara en ensam löpare där ute och grejer. Jag får ändå lov att säga att det ändå känns som att han är det. Ska vi se. Standard bot delivery. Mm-hmm. Skit hur mycket skada. Det var mycket skada på det där. Men det skiter vi. Min bot var inte att leka med. Men vi fick lite likes. Det var det viktiga. Så att våran stats gick upp. Ska han leverera hela vägen dit då? 55 minuter, estimated time. Ah, fan. Accept orders. Deploying autonomous.
autonomous delivery bot. Ingen bryr sig om mig här. Nej, men Elden Ring var ju liksom ändå... ett annat typ av spel. Men man skulle liksom inte få den här lilla ensamhetskänslan, om man säger så. Tyckte jag. Nu ska vi kolla självklart vår cargo. Vi har cargon där. Wheat seed som vi ska leverera. Och då ska vi se här... Åh! Oh! Åh! Oh! Ride carrier! Undrar vem... Det här var egentligen helt meningslöst eftersom den inte kan gå då. Nu ska vi se. Detach. Och sen ska vi se... Carry on back. Use the vehicle. De skulle använda mer den här musiken som var i början av spelet. Det skulle de använt lite oftare här också, just för att det var väldigt stämningsfullt, får jag säga. De här då, cue music liksom, och så får man lyssna på det. Det förhöjde faktiskt känslan i spelet ganska bra ändå, får jag säga.